Kalle mådde dåligt när den 24 slutligen kom. Det är för jävligt att vara en sån som ingen bryr sig om. När de andra sitter i värmen och äter och dricker gott, då häller jag i mig vad fan som helst för att slippa känna något. I församlingsgården bjöd kyrkan de ensamma på supé. När man sjungit och lovprisat Herren blev man utsträng klockan tre. Det var väl förstås, tyckte Kalle, en liten, liten miss. Men man skulle väl hem och fira jul om man är unge Jesus precis. Han satte sig för att vila utanför en affär. Då plötsligt en liten flicka sa: varför sitter du här? För resten jag känner igen dig, du sover ibland i vår port. Välkommen hem till oss ikväll och ät av allt gott vi gjort. Trodde han drömde, men tackade lyckligt ja. Det är väl den där revolutionen som kommer till Sverige idag. Han slank in på en bensinmack för att köpa sig kam och tvål. Han stal ett par nya kalsonger och strumpor utan hål. Kände sig lycklig, nu skulle han köpa en klapp. Han funderade länge på FIB Aktuellt men valde en krubb av papp. Han slank in på toaletten och tvagning gick som en dans. Hans ögon var trötta och röda men lyste av inre glans. Slaget sju stod Kalle, nykammad, ren och fin. Utanför familjens dörr med ett litet förläget flin. Han kramade hårt paketet som han hade tänkt att ge. Som tack för att han också skulle få vara med. Öppnades med en smäll och Kalle blev alldeles stel. En välklädd dam med iskall blick sa: ni har kommit fel. Kalle bockade och sa förlåt, men hans skrovliga kind blev våt. Ty från lägenhetens innersta hördes flickans bittra gråt.